Hej och välkommen till Sveaklockers testlabb. Svenska gamingföretaget Qpad kanske är mest kända för de här, det vill säga musmattor. Jag kan tänka mig att många läsare använder just någon av de här modellerna hemma just nu. Med tiden har de fortsatt med lite andra produkter, det vill säga headsets för gamers och även en mus för gamers också. Och ett naturligt nästa steg är ju definitivt tangentbord. Och det tänkte jag vi skulle ta en titt på idag. Det är den här modellen, MK80 Pro. Paradnumret är inte helt oväntat mekaniska brytare och lite andra små funktioner. Men jag tänkte att vi går igenom tangentbordet, lite reflektioner kring det, så kan vi sammanfatta det hela på slutet. Qpads MK80 Pro är företagets första tangentbord och inte helt oväntat har den gått på spåret med mekaniska brytare. De som är väldigt vanligt inom branschen just nu när det gäller lite mer finare tangentbord. Om vi börjar med att ta en titt på själva tangentbordet ser vi att det är väldigt, väldigt avskalat. Det väger in på 1,27 kilo, känns väldigt gediget. Det är inte särskilt mycket snabbknappar att tala om. Allting är integrerat i själva de ursprungliga tangenterna. Det känns väldigt bra och jag gillar det här avskalade utseendet och inget lullull runt omkring så att säga. Om vi börjar här nere så ser vi att Qpad skickar med ett handlovsstöd, vilket definitivt behövs för det här tangentbordet, för det är ganska högt. Det vill säga att man hamnar i en bra position med handlovsstödet för så att axlarna hamnar i en vilande position och det känns väldigt skönt. Det här går att ta bort väldigt lätt också om man vill ersätta det med någonting annat eller om man helt enkelt vill köra utan. Det är som sagt upp till en själv. Om vi går vidare och talar lite om snabbknappar som det inte finns så många på det här tangentbordet, men det finns faktiskt några stycken. De sitter här uppe på F1 till F6-knapparna. Det är alltså en dubbelfunktion på de knapparna. För att aktivera de här snabbknapparna som är allt ifrån volym upp och ner, att muta ljudet, play pause och hoppa fram och tillbaka i mediaspelare, så finns det en liten funktionsknapp här nere i högra hörnet. Trycker man ner den så aktiverar man de knapparna och släpper man upp den så funkar F1 till F6 precis som vanligt. En ganska fin funktion, det är avskalat, det funkar, det är de knapparna man använder som mest. Om vi går upp hit i högra hörnet så ser vi att det finns en inbyggd USB-hub som man kommer åt från baksidan. Det finns två stycken portar där som man kan då koppla in till datorn så delar den upp sig. Man kan koppla in en mus eller ett USB-minne eller någonting i den stilen. Det finns en hörlursutgång och det finns en mikrofoningång för den som vill koppla in ett headset. Och de går alltså via pass-through direkt till datorns ljudkort eller det integrerade ljudet. Och det görs då via en liten sladduppsättning här som följer med. Det vill säga det är två stycken ljudkablar. Det är en USB-kabel som dels går till USB-hubben och även driver det bakgrundsbelysningen som finns på det här tangentbordet. Och sen finns det den här, en PS2-kontakt. Och nu kan man fråga sig varför det finns en PS2-kontakt på ett tangentbord som släpps 2011. Jo, PS2 har en ganska stor fördel över USB, det vill säga att man kan trycka ner flera knappar samtidigt på tangentbordet. Alltså mycket mer än på USB, det som kallas för full N-key rollover. Med PS2 inkopplad kan jag trycka ner alla tangenterna samtidigt och de registreras utan problem. Om jag nu skulle koppla in den här med USB, det följer alltså med en USB-adapter också för den som inte har PS2 på moderkortet eller sin laptop, så kan jag endast använda 6 knappar samtidigt tillsammans då med lite olika modifiers, till exempel Ctrl, Alt eller Shift. Vilket i de flesta fallen är fullt tillräckligt, men kanske inte om man har sjuka kommandon i vissa spel eller är otroligt väldigt snabb när man skriver. Men det är en bra touch i alla fall och det är bra att veta att det finns. Om vi kanske skulle ta en titt på själva brytarna också, vilket är det viktigaste egentligen när man väljer tangentbord. Mekaniska brytare är ju bara en term egentligen. Det finns ju väldigt många olika tillverkare bakom dem och varje tillverkare har väldigt många olika modeller. Just Qpad använder sig av brytare från Cherry och det är den blåa varianten, alltså MX Blue. De skiljer sig ganska mycket från andra brytare vi har tagit titt på förut. Vi har testat ganska många svarta brytare från Cherry och de är ganska konventionella kan man säga. Det är inga klickljud eller någonting och de går bara rakt ner med linjärt motstånd. Det vill säga att motståndet ökar linjärt när man trycker ner tangenten. De blåa tangenterna, inte riktigt samma sak. De har dels att man känner en feedback när tangenten trycks ner som ett kablonk. Och sen så hör man även ett klickljud. Vilket gör att de låter oerhört mycket. Även om de låter väldigt mycket så måste jag säga att känslan är helt otrolig. Alltså att skriva på det här tangentbordet, det är en känsla som man bör få känna någon gång faktiskt. Nu ska vi ändå gå in på det här med att skriva versus att spela. Jag tycker väl kanske inte att de här blåa Cherry switcherna är någonting som passar jättebra för att spela på. Just för att den här feedbacken är ingenting man riktigt vill ha när man spelar. Utan man vill hellre ha den här känslan av att kunna trycka på samma tangent väldigt snabbt och kanske bara
halvt genomtryckt utan att det här feedbacken kommer in. Det är lite tyck och smak där också, men det är någonting man borde känna på innan man köper det här tangentbordet, känner jag i alla fall. Bredvid varje brytare sitter en liten lysdiod som är den blåa karaktären den också. Det är alltså för att, som jag nämnde tidigare, att tangentbordet är bakgrundsbelyst. Jag tänkte att vi skulle koppla in tangentbordet och kanske dimma ner belysningen lite så kan vi få se hur det ser ut också. Med tangentbordet inkopplat kan vi nu testa bakgrundsbelysningen. Denna är by default helt avstängd men går att aktivera på ett väldigt lätt sätt. Det är ännu en gång den här funktionsknappen som sitter där nere som man trycker in. Och sen här på numpad-tangenterna så finns det en uppåt nedläge för belysningen. Du går alltså att ställa in i olika lägen. Så om man trycker en gång upp så går den i lägsta läget, vilket är ett ganska behagligt läge om man sitter i ett helt mörkt rum och inte vill ha ett sken rakt upp i ögonen när man sitter och spelar. Man kan även ställa upp den här steg till och ännu steg till. Och då lyser den riktigt mycket, så jag tror inte att någon kommer att sitta med det här superskenet i maxläget. Det är trevligt att det finns, men det är lite i överkant. Men som sagt, det är ställbart, så det är väldigt lätt att ställa upp och ner. Inga konstigheter där heller. Med belysningen i vägen kan vi gå igenom några slutgiltiga reflektioner kring tangentbordet. Dels en sak som jag gillar att Cube hade gjort, som många andra tillverkare ser som en feature, men jag ser som en nackdel. Det vill säga att de har behållit den här Windows-knappen. Vanligtvis så brukar många gamingföretag byta ut den här för att de känner att folk kommer åt den här misstag. Det vill säga att stapeln flyger upp och spelet dumpar ut till Windows. Problemet med att ta bort den är att man går miste om alla snabbfunktioner i Windows. Det vill säga att man kan hålla ner den och göra lite olika kommandon. Och det vill man gärna ha med vänstra handen dessutom. För det är väldigt lättillgängligt på det sättet. Så där gillar jag att de har kvar den. Jag tycker inte att det är någon nackdel egentligen. Utan jag tror Cube har tänkt till lite där också. Vidare så har faktiskt alla de här långa tangenterna väldigt skön feedback. Och det är för att det sitter en stabilisator. Dels på space-tangenten och dels på alla de här andra långa tangenterna. Det är som en liten metallstag som sitter på insidan. Som gör att oavsett vad du trycker på själva tangenten så kommer det alltid bli samma känsla och nedslag. Väldigt trevlig funktion det också. Sist men inte minst så skickar Cubepad med lite små tillbehör. Det är fyra stycken andra tangenter i orange formation. Tanken är väl att man ska sätta dem här på V och SD-knapparna för att lättare kunna hitta dem. Som att det skulle vara svårt att hitta dem när man har spelat mycket. Och dessutom skickar de även med ett litet verktyg för att kunna ta bort tangenterna. Antingen om man vill rengöra under tangenterna eller om man bara vill ersätta med de här orangea historierna. Att recensera ett tangentbord utan att blanda in personliga preferenser är nästintill omöjligt. Men samtidigt får man ändå säga att ett tangentbord kommer aldrig att passa alla personer utan allting kommer ner till vad man känner själv och vad man är beredd att betala för speciellt. Om vi börjar med det som är lite mer universellt. Cubepads MK80 Pro känns som ett otroligt gedigen modell. Den känns stadig, tangenterna känns väldigt bra. De använder högkvalitativa brytare som med tanken att det ska funka upp mot 50 miljoner nedtryck, vilket betyder en livslängd för dem. Flesta i alla fall. Min personliga åsikt angående brytarna som Cubepad har använt, de funkar jättebra att skriva på. Jag menar verkligen jättebra. Det är otroligt skönt. Det är ganska lätta tangenter att trycka ner och det är en fröjd att skriva mycket på det. Så om man är någon som skriver mycket eller är kodknackare eller någonting i den stilen så passar det perfekt. Däremot är det här ett gaming-tangentbord. Och där tycker inte jag att det passar riktigt lika bra trots att de verkligen har valt ut de här tangenterna specifikt för det här tangentbordet. Och alltså, Cherrys blåa brytare är inte riktigt anpassade för spelare tycker jag. Utan det här feedbacken och det här klickandet kommer att bli irriterande i längden. Och jag vet att många andra på forum också tycker det. Men som sagt, det finns folk som tycker att det är skönt att spela med de här också. Så mitt förslag om man ska köpa det här tangentbordet är definitivt att ta sig till en butik där det säljs. Och få känna på det på riktigt, gärna i spel också. För det är en väldigt speciell känsla, men om du inte tänkte spela så mycket och vill bara skriva massa så det är jättetrevligt. Sen kommer vi till den sista punkten, priset. Rekommenderat pris, 1300 kronor. Det är väldigt mycket pengar för ett tangentbord, minst sagt. Och jag vet inte om jag kan säga att det är värt 1300 kronor heller. För det finns många mekaniska tangentbord som ligger runt 600-700 kronor kanske. Du får inte den här bakgrundsbelysningen. Du får kanske inte den här USB-hubben och de här pass-through-ingångarna för ljud och så vidare. Men fortfarande, det är mycket pengar. Och visst finns det folk som är beredda att betala så mycket pengar för ett tangentbord som håller väldigt länge å andra sidan. Men det känns lite i överkant. Men i det stora hela, det är ett jättetrevligt tangentbord. Jag tycker dock inte att de här brytarna är särskilt passande för spelande. Men det är helt upp till en själv.